Kan det vara så att ni behöver drogtesta er personal? Jag skulle ju uppskatta om till exempel Aftonbladet själva kunde kontrollera alla sina toaletter och sina anställda. Och efter det skulle man kunna diskutera åtgärder för våran del också. Men nu har vi ju hittat spår av kokain på ert partikansli. Vad har det med Aftonbladets toaletter att göra? Nej, men skulle inte det vara roligt? Vi har hittat spår av kokain på flera riksdagspartiers kanslier, bland annat Sverigedemokraternas. Vad har du att säga om det? Jag hörde det här nu precis. Jag har faktiskt ingenting att säga om det, utan det får väl vår kanslichef prata mer om helt enkelt. Tycker du inte att det är allvarligt, de uppgifterna? Jo, det är det väl, såklart. Jag hörde det av en annan media här på vägen ut. Helt sjukt. Fästar man på kanslierna? Jag kan inte svara för hur de andra partierna festar. Vi har ibland pizzakvällar på vårt kansli där vi också spelar lite tv-spel.